Hej! Jag ska nu ge er en kort introduktion till kapitlet stråloptik. Och stråloptik, ja, det är ett ord som är sammansatt av två delar. Där delen optik betyder att kapitlet handlar om ljus. Och delen strål kommer sig av att man som en modell för ljusets utbredning använder sig av strålar. Vilket betyder att om man till exempel ska rita hur ljuset breder ut sig så ritar man helt enkelt raka linjer. Och det här kan man göra eftersom att ljuset utbreder sig rätlinjigt. Ett exempel på att ljuset utbreder sig rätlinjigt är om man till exempel tänker att ljus kommer in genom ett fönster. Då kommer det att bli väldigt skarpa kanter vid belysningen på till exempel golvet. Precis som de skarpa kanterna på fönstret. Samma sak gäller ifall man tittar på skuggor på marken. Då kommer det att vara skarpa kanter mellan det ljus och det mörka. Och det beror också på att ljuset passerar objektet som ger skugga på ett rätlinjigt sätt. Även i den här bilden här nere så kan man nästan se hur ljuset uppför sig som strålar. Det kommer rakt ner genom skogen så här. I det här kapitlet ska vi bland annat titta på hur ljus reflekteras och bryts. Och eftersom att ljus reflekteras och bryts på samma sätt som vågor så kommer mycket i det här kapitlet att påminna om saker som vi lärde oss i vågkapitlet. När man tänker på att ljus ska reflekteras så kan man ju bland annat tänka på sådana här vattenytor som vi ser i bilderna här. Och de vattenytorna blir ju ungefär som speglar. Och i det här kapitlet så ska vi titta på hur spegelbilder uppkommer. Skillnaden mot när ljus reflekteras i vattenytor och när ljus reflekteras i speglar är ju att bilden blir ju mycket bättre i en spegel. Och det beror på att speglarna har mycket slätare ytor än vattenytorna är. Och när de här bilderna togs så användes det ju kameror. Och i kameraobjektivet, där sitter det ju linser. Och det är de här linserna som gör att vi kan avbilda till exempel naturen då. Och hur man kan avbilda med linser och vad det finns för olika typer av linser kommer jag att titta på i det här kapitlet också. Även i ögat så sitter det ju en lins. Och slutet på kapitlet, det handlar om hur vårt öga fungerar. Och även om hur vi kan se färg. Till exempel då de här höstfärgerna i höstbilden eller de olika nyanserna på huset i bilden längst ner till höger. Så vi får hoppas att ni tycker att det ska vara ett intressant kapitel. Välkomna!